Hallå där, det är Skoffert här. Jag är inne på den nyaste nya världen och tänkte visa lite grann vad som händer här. Det har inte hänt så jättemycket sen sist. Vi har haft lite problem med servern. Dels så var det här att när man loggade ut så spånade man på samma ställe som man var när man loggade in. Nej, tvärtom. När man loggade in så loggades man in samma ställe som man loggades ut senast. Gången, ja, samma gång varenda gång sen det började uppstå. Och likadant så var inventariet nollställt så där. Men det är väl, jag vet inte riktigt om det är löst med inventariet, men det där platsen man spånade på var i alla fall löst. Här har jag satt upp en liten barrikad, för jag har fixat trappen här. Jag vet inte om du har visat den. Men då visar jag den nu, för att vi höll på med vägarna senast. Så att jag tänkte att vi kan springa ett varv här och titta. Här har vi då en blivande bro, ska jag säga. Det är väl en bro fortfarande, eller mer som en spång än så länge, men det ska väl bli en bro sen. Och vi höll ju på här borta mest och fixade till vägarna. Så att nu är det vägar runt här. Här ska vi sätta upp lite fler sådana, har jag inte så många på mig. Nu ska vi se, det blir 8 stycken där, det kanske räcker. Ska se. Jo, det gjorde det. Så. Titta lite runt här bara så att det inte är någon som missas. Eller missad. Egentligen skulle man ju färgkoda de här också. Men ja, så här får det vara så länge. Och sen har vi den här fina rondellen, eller vad ska jag kalla det, med brunnen i mitten. Och så vägarna bort här till Nederportal och vårt gemensamma första boende och sånt där. Stänger vi. Och ja, kan ta och springa bort lite grann här och se vad de håller på med här borta också, tänkte jag. Nu snart är det dags. Jag ska samla till på mig lite material till, sen ska jag börja bygga mitt hus, tänkte jag. Men, eller jag ska titta hur mycket material jag har. Det kanske räcker. Jag kan ju börja i alla fall. Här borta har vi lite olika hus. Jag ska väl inte gå in för djupt på det, men ni kan få titta lite grann. Oj, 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 där dök det upp en chans som jag återkommer alldeles strax. Så där ja. Ja, det var en chans som inte laddades där helt plötsligt. Nu ska vi se, vart var det någonstans då? Var det här? Ja, det kanske det var. Men i alla fall så har vi lite hus här. Vi har ett grillhus. Och vi har ett ägghus, eller vad jag ska säga. Kycklingkläckeri. Ja, det går väl gångar under här, känner jag. Vi ska vänta tills det blir natt, för vi har fixat belysning i vägen här, så du får se det också, tänkte jag. Lite får och en melonfarm. Det är mycket farmer här och jag har sluppit bygga dem. Här har vi. Så att när det växer upp någonting så känner det av det och sen så trycks de där ner och sen så ramlar det ner här. Så kan man plocka upp de här. Så att det är smidigt. Kom igen, växer nu då. Växer. Nu ska vi se här. Och där bortåt så, jag vet inte hur mycket jag ska visa förresten, för att de kanske lägger ut någonting själva här bortifrån. Det är ju, figgen håller ju till någonstans, jag har inte riktigt koll på vart det är. Här har vi tjusigt. Och där och ja, så att det händer lite grann här. Men som sagt, vad vi har lite problem med är Shanks som har försvunnit och inte vill komma tillbaka. Den där kommer ju tillbaka, verkar det som. Så det var nog bara någon tillfällig grej, men i alla fall. Då springer vi hem och kollar hur mycket material jag har. Ta fram yxan. Och hugga bort den där. Det här har jag. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra för att slippa få upp monster här. Så jag har gjort så. Å andra sidan så är det så pass
Jag behöver sätta upp någon mer fackla. Här har vi då de olika träslagen. Det är fem olika numera, va? Eller har jag missat någon? Nej, vänta nu. Björk, ek. Jo, men jag har inte fått tag på någon sån här jungle wood. Så det skulle man egentligen springa och leta efter också. Så att jag har alla sorterna sen. Här har vi acacia, eller vad det heter. Dark oak, spruce, vanlig oak. Och vänta, 1, 2, 3, 4, 5. Och sen ett sjätte sen. Ja. Där har vi, har ganska mycket sandsten också. Och lite verktyg och lite mer vanlig sten och jord. Där har vi mer tillagat, höll upp sig, men plankor. Ja, så det finns lite grejer där. Då är det mer frågan vad man ska för design. Jag har ju bestämt hur stort huset ska vara här i alla fall. Så att man skulle kunna börja med att gräva ut här. Jag vill ju ha något annat golv här inne i alla fall. Det vet jag ju säkert. Sen måste vi nog ta och flytta på min lilla häst också. Eller också så gräver vi ner den bara. Jag har ju ingen... Visst har jag väl ingen sadel? Borde lägga där i, nej. Nej. Då får vi ju annars fixa en sån. Vi gör så här. Sätter upp där igen. Och sen, nu ska vi se, vart kan vi flytta den då? Vi kan locka den istället. Så gör vi. Vart hade vi det? Där. Tänker jag rätt nu? Eller är det modet du följer? Hallå? Nej, det kanske... Vänta nu. Jag känner mig så noobig, men det är jag ju också. Vad är det du ska ha för någonting? Är det socker? Nej. Ni får hjälpa mig där. Jag kan inte sånt. Så att vi gör så här istället. Knuffa lite grann. Upp, hopp upp, hopp upp, hopp upp, hopp upp, hopp upp. Här kan jag ju skaffa en lid annars. Det är rep som... Bort här då. Kom igen då. Ska gräva en grop åt dig först. Och du, hjälp till lite nu. Du ska ner där. Jag tänkte du skulle ta trappen ner så du inte... Nej, men... Inte rida nu. Ner. Annars så vet jag att... Blir det hästkött av det? Så, är den får ligga där. Så där, då kan vi gräva ut lite bättre. Nej, den ska jag ända bort. Hit, ja. Så kisterna kommer hamna inne i huset, men jag måste flytta på dem i alla fall sen. Så att... Då är frågan vad jag ska ha för golv här. Om vi ska köra på någon slags sten. Här tar ju tid. Ja, men jag fortsätter sen. Jag sätter där. Ska vi fundera på vad vi har för sorter. Så vi har ju den vanliga tråkiga. Sen har vi de nya, lite roligare. Vi har... Nej, vi tar något sånt där polished som golv. Då är frågan hur mycket det går åt.
Den är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14. Den är 15 gånger 15. Det är väl 225. Vi behöver ha fyra stackar ungefär. Hade du 16 gånger 16, då hade du 8 gånger 8 är en stack. En stack, en stack. Ja. Ja, men det skulle vi ju kunna göra ända. Nej, men vi kör så. Vi ska se. Jag hade där. Nej, där var de. Ser en, två och en halv. Tre, fyra stackar. Då. Nu kurrar min mage, känner jag. Det hör jag framför allt. Hoppas inte ni hör det. Så. För då kan vi börja lägga ut om vi ska ha sånt här golv. Vi testar och ser hur det ser ut. Eller kan man vänta nu? Kan man göra havslabs eller någonting till det här? Det kan. Nej, det blir vanliga. Tråkigt. Ja, nej, men då får det bli så. Så då lägger jag ut det här och sen så får jag väl ta och återkomma igen när jag har huggit ut och lagt ut golvet här. Så syns vi strax. Så där, då har jag byggt färdigt golvet här. Sen har jag planterat lite träd som ni ser här och skördat en del träd eller huggit ner dem. Och sen så har jag byggt ett litet nytt hus här. Ett tillfälle, jag vet inte varför jag sätter en knapp där för man kan öppna så här, men tanken var väl att jag skulle sätta en liten järndörr och sen blev det inte så. Ja. Så här har jag satt mina kistor. Det var nämligen så att jag höll på att arbeta här och vände mig om och jag hör ett pysande och puff. Jag hörde inte ens att den exploderade faktiskt. Jag märkte bara att det var borta. Några block i marken och tre kistor var söndersprängda. Så att jag vet inte vad som hände riktigt, men antagligen en creeper. Och då tänkte jag, nej, nu flyttar jag in det inomhus. Så, för att jag hade väl missat att tända upp lite grann, som jag verkar ha gjort nu förresten. Det är lite glest här. Men det är för att jag har haft träd lite överallt här ståendes. Och sen så ställde jag ut de här och sen så loggade jag ut en stund och sen så har de vuxit upp nu. Så att nu är det väl dags att hugga lite grann igen. Jag samlar på trä nu. Jag ska ha ett trähus här, jag tänkt. Så att jag har fått till. Här har vi lite av de andra sorternas trä. Fortfarande ingen sån här. Hur heter de? Djungelträ. Och här har vi då. Ja, ni ser, det har jag hållit på och samlat lite grann. Ja, jag får titta lite grann vad jag har för grejer här. Jag gjorde i ordning en rustning till, för jag har även varit och minat en del. Som ni ser här har jag lite kol och lite några stycken diamanter, redstone, bluestone eller på säga, lapis heter det. Lite järn och inga stora mängder så, men ändå. Och sen gjorde jag ordningen direkt för att jag tänkte att när de här går sönder så kommer jag vilja ha en, så att jag gjorde ordningen till. Och lite mer sten och ja, sådär. Så att det är väl tanken att det ska bli någonting i trä här. Jag hoppas verkligen att det inte är blixten slår ner sen. Så att det börjar brinna. Men ja. Jag har en design i huvudet som jag tänkte ska bygga till här. Men exakt hur, det tänker jag inte avslöja. Kommer någon annan snor den idén sen. Lite kaktus ska vi ta på så skör. Au, au. Ja, jag skulle kunna göra en farm, göra några hopp. Och sen sätta upp en. Ja, de här räcker egentligen att man sätter. Och vi sätter en. Jag har kaktusen där. Ja, nu hade jag inga block. Men om man sätter ett block här. Jag hämtar. Så ser. Vi sätter dit den där. Och sen sätter. Ja, ett block här. Så. Kommer den ju, och när den växer upp att hoppa av
och ramlar ner. Förhoppningsvis så ramlar den inte ner på kaktusen och försvinner, utan man kan sätta en hoppers under och sådär, eller vatten då. Ja, typ så. Ja. Så att det har ju gått åt en del yxor till här. Jag ska väl ta och göra med en... Jag håller på att samla på lite experience. Jag har 18. Jag tänkte att jag skulle ta och göra en diamantyxa och en chantaren och hoppas få lite sån här unbreaking på den, precis som jag har på svärdet där. Eller ännu bättre helst. Sen om jag har en hastighet, alltså efficiency på den, det, ja, det vore ju trevligt där också. Men jag vill ju att diamantyxan ska hålla så länge som möjligt. Jag har tänkt att hugga ner en hel del träd till, så att det blir till att spendera lite tid. Jag har faktiskt gjort så att jag har suttit och tittat på film på ena skärmen eller andra YouTube-klipp och sådär. Och så har jag suttit och spelat, minat och huggit och sådär. Så att jag har inte behövt tänka så mycket och sådär. Det har jag bara kört. Låt lite andra tänka åt mig, liksom, men underhålla mig under tiden. Så. Men jag tänkte att nu är det dags att visa upp lite grann vad jag har gjort här då. Sen jag klippte senaste avsnittet. Så. Men det blir ju inte riktigt den här formen sen heller kanske. Utan det här var... Min första tanke var att jag skulle ha ett tråkigt fyrkantigt hus här. Men det blir nog lite annorlunda. Jag ska hugga bort lite grann här och där. Och fixa till, får ni se. Sen funderar jag på att göra... För jag vill inte att det ska spåna... Jag har ju en liten kant här. Där. Så att på den här nivån kan ju ingen hoppa ut, upp här förutom spindlarna. Eventuellt så skulle man ju kunna bygga någonting så att det är liksom sticker ut så här också, så att när de kommer så att det inte finns någonting för dem att greppa på och klättra upp. Men göra någon typ av mur så. Men jag funderar på det här. Istället för att ha trä här så ska jag eventuellt sätta dit något pistons eller någonting, jag funderar på lite grann. Det skulle vi kunna göra, för jag fick ett tag precis alldeles nyligen när jag var nere och sprang, så fick jag tag på lite slimeballs. Då skulle man kunna göra några sticky pistons. Om vi har material till det. Nej, jag ska... Jag tar den en annan gång. Jag orkar inte hålla på och leta nu. Efter material och tänka efter hur man ska dra kablar och lite trött just nu, så att jag tror jag får nöja mig, eller ni får vänta med det. Det var någonting att se fram emot också, lite något annat än bara mina och hugga och så. Kommer jag konstruera någonting i nästa avsnitt, tänkte jag. Så där, men ja, så ligger det till. Det blir inte så långt avsnitt här, tror jag inte, men jag får tacka att ni har tittat, så hörs vi en annan gång. Ha det bra. Hej.